omkull i den där duellen. Albeck upptäckte honom aldrig. Här kommer... Oh, ja. Sudic kommer fel. Och han kommer ju alltid våldsamt hårt i sina satsningar. Men det där såg otäckt ut. Det är rött kort. Minut 30. Ariko Riski kommer ju med fart och petar ju undan bollen. Så det finns ju ingen chans för Sudic att ta den där bollen. Det känner han ju på sig. Så här handlar det bara från Sudics sida om att helt avsiktligt kapa Ariko Riski. Och han gör det dessutom uppe i knähöjd. Och då är det inget fel att plocka upp det röda kortet. Svagt försvarsspel. Våldsamt försvarsspel från Sudic som han ångrar i det här läget.